Hey, meine Wenner, willkommen zu Sonntag in den 8. Juli 2022. Ja, ein tung Tag, passet. Für at imorgen so begehe mir in die Sporet. Och dagen till äran har jag tagit på mig en t-shirt. Der ein T-Shirt, das man fick, also das so, kannst du so hin und denk, boah. Der ist du Finisher für Stockholms Marathon. Und das war den Lördag, den 28. Mai 2011. Also, ja, find's i Anmeldungslisten für den der Stockholms Marathon. Och ja, vollfällde denn, mein Mama war der, mein Tochter, hun blieb interviewt mit den Expressen-Reporter. Ja, das war 2011, tüdlig in den 28. Mai. Und den Finisher, ja, auch so, ja, hat wir ingen, irgendein Kollege hat Tage po mir, ein von Berlin, den Finisher, ja, auch so. Auch nu kommer en, inte en Marathon, utan nu kommer en Lopp, som jag tänker också finisher. Ja, idag är detta innan måndag, jag är lite, jag vet inte riktigt hur det blir. Men vi tar först snabbt våran överblick. Dagens nyhetsöverblick. SVT var kronan. Att kronan är så svagt och så vidare. Sen på tysk TV pratar man nu så typ ingen panik. På webbläsaren ARD. Jag har delat. Eller delar, jag vet inte om jag har delat, i alla fall delar jag detta. Och på Karl Norbergs sidan där postade jag den där de har en bidrag över pengar, vad som är pengar. Den bör man titta på. Jag tycker det går mycket bättre. Jag tror att jag, ja alltså... Naja, ja, also, das beruht auf, wie weit man hat kommen, eigentlich. Aber ich glaube nicht, dass das ein gutes Video für die, die faktamäßig nicht so intelligent ähnlich Karl Norberg, zweigsam. Das spielt nicht eine Rolle. Für at, ja, ja, skrivet någonting. Aha, okay, da kommt man sen ansvarsfull umhänge, okay. Ja, på måndag börjar jag med polisen hier i Norrtälje. Och ja, also jag har ju olika förberedelsekuddar. Jag tar en. Och eftersom den är i princip så skönt i medierna fortfarande, delvis i alla fall. Och det tar jag corona. Eller, nej jag ska se, corona eller cancer. En av dem där båda två ska jag ta. Ja. Och en... Ska vi se, vore det lider. Jag är finisher, som sagt. Och jag har just pratat om hur jag gör. Jag gör det hela som teaterspel. Jag tänker mig ut någonting på måndag. Jag gör en teaterspel ur den där saken. Och inkläder detta i en kortspel. Som heter Skat. Och tyvärr är det där lite grann svårt och förklaringsbart kort här i så en video. Det är i alla fall ett intressant spel som man spelar med tre. Och det är när man, det är bara 32 kort. Man spelar
2 Mut N, kann man sagen, trotz allem, da kommt auch so Mut, denn auch, ja, er denn zum, auch der bara den Endsommer kann vor Plus oder Minus poing. Und dann innen, da musste man, kann man bjüder posina gut, so litt gran. Auch wenn man denke, man winner mit 2 Stecken, so kann man spielen. Auch da kann man vor Pluspoeng. Wenn man vor doppelt so viel Minuspoeng, um man in der Winner. Da findet es ein Spiel, so man kann, wenn man bürdet Posina gut, auch meiner, man kann spielen, so ein Spiel, findet es in Spielregeln ein Spiel, so heißt Nullover. Also Null. Also vom Franzken open, also mit öppner Kut. Du er also verpflichtet, i dat der Match, das Spiel, als Spieler mit öppner Kut. Da findest du ein anderes Spiel auch zusammen, heter Gangover, da musste man auch das spielen. Wenn ja, Spieler Nullover. Und i dat der mit öppner Kut musste, dann heter Null. Für hat man vor 0 Poeng, so kann man sagen. Man musste also unterwiegen Poeng. Und man hat öppner gut. Und weht nie, dumm zum kann Skat, dumm weht ne man spielen nur wer. Im Prinzip spielen in Sund Skatspieler nur wer bara um den Winner. Spielet und den weht i förweg at den Winner. Det fint spel, eller hur? Ja, och det är ju för mig så eller så klart. Jag har ju redan vunnit egentligen, kan man säga. Därför är det för mig inte någon fråga om jag måste vinna. Vi spelar nu. Oj, nu är en liten katt här. Oh, ja, Simba. Kom, kom, jag släpper ut bara henne. Simba, kom, kom. Hallo, hallo. Hey. Ja, das war gerade das wichtige Hundemöte. Das war jättefint, eigentlich. Danke so mecke. Nun ist der Bruder Hunde hier. Hey, Steppi. Ui, war gut. Naja. Okay, dann mal aufbrütet. Sagen hier. Ja, ich glaube, der Prater um hat ja Spieler für den Winner oder noch so. Und auch mit Skat. Präzis. Null wer mit öppner Kut. Auch Interphono-Stick. Auch ein auf D-Tagen er natürlich wie Sirene. Och den tredje, den är en överraskning, den kommer imorgon, okej? Okay? Ja. Jag hoppas ni får en bra söndag. Det känns som en explosiv luft här. Wow. Jag spelar för att vinna. Tänker på Boris Johnson. Det kan jag vara helt säker på. Irene, du kan hoppa på tåget fortfarande. Alla de där. Alias Bartis och allting som var det där. Jag går, jag kör nu på Irene. Ja, jag vet egentligen inte så riktigt. Ach så, ja. Nu i, kanske i sammanhang, jag pratade in av min första video om att mottot ansvarsfullt umgänge med medicamente, det bibehåller vi. Bara by the way. Och mottot alltså för 27 november, festmottot, den är givet nu. Ansvarsfullt umgänge med medicamente. Det är skönt. Jag tror att vi kan samlas under detta. Alla är överens om detta. Och det återspeglar allt. Tack så mycket att ni tittade. 10 minuter idag bara. Ni får gärna dela detta video också. Så att det blir. Ni är ju på något sätt lite grann min
In dem Lebensversicherung, so mir han tüde i gut, ja, wenn der Brat nicht hätte. Auch im Morgen kommen wir in den Film. Auch um den Ende kommen, da hat es händ nothing. Okay, Tschüssikowski.